Så ser jag ut genom titthålet och det är massa maskerade män som stormar in i dörren bredvid min. And then while I was cooking, all of a sudden my door was barged in and the police came in and they asked me where Ahmed was and where I stole the drugs and they searched my place. Telefonen kan jag inte svara i för det ringer så in i helvete. Han kommer få tillbaka sina pengar vad det lider. Ja, det ska alla få.